6105 eller 6122. Grafen visar antalet bakterier i en bakteriekultur. Kultur. Efter ett visst antal timmar. Antalet bakterier betecknas av i och antalet timmar x. Så den här är timmar. Och den här är bakterier. Det är bra att skriva så att ni vet vad du pratar om. A. Frågan. Hur många bakterier finns det efter 30 timmar? Så har vi 30 timmar. Nej, 3 timmar är det. 3,0 timmar. Här är det. Så det här är cirka. Om det här är 1000 så har vi 200 där. 400. 600. Ja, 800. Så cirka 400 bakterier. 3 timmar här och så går vi där. B. Efter hur lång tid var antalet bakterier 1200? Så den här är 1200. Så vi ska titta där. Och det är cirka 5,0 timmar. C. Är det sant att antalet bakterier fördubblades under den fjärde timmen? Så om vi tittar på fråga A så har vi 400. Och sen fjärde timmen så får vi 800 där. Ja, just det. Så om vi har 800 nya värde dividerat med det gamla värde så får vi att det här är 2. Så den här ökat 100%. Det betyder att det är den har ökat 100% betyder det. Det betyder den är fördubblades. Eller förändringsfaktor är 2,0. Och så dubblerat är det. Man kan säga också från 400 till 800 är dubbelt så mycket.